Simon Skrabb, det är dagen efter förlusten mot IFK Norrköping. Hur summerar du prestationen från våran sida med lite distans till det hela? En för dålig första halvlek. Vad vi sätter oss i en sits som är perfekt för IFK Norrköping. Och de kommer hit med en matchplan att egentligen bara försvara och ligga på kontring. Och med en så tidig utdelning så behöver de inte ens röra sig uppåt i plan innan vi gör två mål och vänder på matchen. Så att det, tyvärr sätter vi oss i en dålig situation från början. Andra halvlek känns det som att ni kom ut med bra fart, hotar Norrköping betydligt bättre än i den första halvleken. Vad känner du själv är den stora skillnaden på liksom hur ni tar er an matchen? Ja, vi kom ut med mycket bättre aggressivitet och vann med dueller och fick flytta fram våra positioner lite. Så att, samtidigt som de blir ännu mer måna om att bevaka sin ledning. Så det är väl lite tudelat där. När ni kommer in till halvtidsvilan, vad pratar ni om i gruppen och vad säger Henrik och Stefan till er i omklädningsrummet? Ja, men just mycket snack om fart och intensiteten att få upp det, för att vi låg inte på en nivå som vi vill göra i första halvlek. Och sen liksom kunna hota deras backlinje lite mer, att vi gav dem lite för enkel resa i första halvlek. Rydström pratade ju på presskonferensen efteråt om att vi hade mycket problem i första med att försvara, täcka ytor och få undan boll. Håller du med om att det är där som vi tappar mark i den första halvleken och som ger Norrköping lite mer utrymme? Ja, vi har ju några situationer som vi ska göra bättre. Samtidigt har ju de inte alls, de är inte på vår plan halva många gånger under halvleken. Men får ju en väldigt bra utdelning på de chanser de får. Så att ja, det kan jag absolut hålla med. Två raka förluster nu, GIF Sundsvall och IFK Norrköping. Vilka delar känner du att vi behöver jobba på här nu inför nästa match mot IFK Göteborg? Ja, det är de berömda straffområdena och bättre i båda boxarna. Spelet är ju väldigt bra i övrigt, tycker jag. Vi kommer till mycket inspelslägen och avslutslägen var det sista saknas egentligen. Och sen täppa igen bakåt, då behöver vi offensiva bara göra ett mål för att vinna matchen. Om vi tittar för egen del då, efter din skada under fjolåret så har det varit viktigt för dig att komma tillbaka i matchform och spela mycket matcher. Hur tycker du att det har känts för egen del så här långt och hur ser du på fortsättningen? Ja, vi har ju tagit det med, vad ska jag säga, försiktigt, men liksom säkert så att vi inte ska gå sönder. Och nu blev det första 90 igår. Första 90 på ett och ett halvt år nästan. Så att det är klart att det, först ska du ta dig upp till 90. Sen ska du orka 90 bra och sen ska du vara i toppform. Så det är en bit kvar på kurvan, men vi är absolut på rätt väg i alla fall. Jag förstår att man vill spela 90 minuter varje match, men blir det extra viktigt för dig att ha en dialog med ledarteamet om kanske att ta det lite försiktigt ibland och hålla igen när det blir lite tätare matchschema? Ja, men nu ligger de väl med en i veckan fram till uppehållet, tror jag, så det ska inte vara något problem att blåsa på. Men vi får ju vara väldigt noggrann och lyssna på kroppens signaler nu så att vi inte gör något dumt, för det är något som ska hålla i över 30 omgångar och inte förhasta sig och missa 10 för att vi vill för mycket och för ivriga. Tack Simon och lycka till framöver nu. Tack så mycket.